Efter ingreppet har jag varit så himla nöjd. Det var det bästa jag har gjort. Jag heter Barbro Lind. Jag är 64 år. Jag har varit här på Nordic Care Clinic för att göra mina ögonbryn. Innan jag fick de här ögonbrynen hade jag inga ögonbryn. Jag hade några hårstrån, men det var allt. Så jag kände att jag måste göra någonting för att slippa stå och måla med varenda morgon. Resultatet blev mer än jag hade förväntat mig. Det har vuxit bra och jag har fått börja klippa dem. Andra har varit väldigt nyfikna och frågat hur det har känts, hur jag har mått och hur det har gått till. Och för det är flera då som funderar på att göra samma sak. Som råd till andra så skulle jag säga, vänta inte i 10 år som jag har gjort, utan go for it direkt.